Jag kan få så här konstiga liksom utomkroppsliga upplevelser ibland när jag är ute. Den Sepika som jag ska spela med, så tittar man liksom på golvet. Sen är det nästan som att så här musiken tystnar i mitt huvud. De är jäkligt liksom eklektiska i sina produktioner. Vissa människor som inte säger att de liksom dansar eller lyssnar på musik. Men börjar en person dansa så börjar liksom plötsligt alla rör, alltså liksom på ett eller annat sätt röra sig. De blandar liksom vilt i sina produktioner mellan house och liksom techno och dubstep. Och att det är en väldigt social sak, att man gillar att göra det i stora grupper. Jag gillar ju till exempel att vara på ett dansgolv när jag kan liksom prångla mig allra längst in i mitten. Jag tror liksom att när jag värmer upp för dem så kommer jag kunna visa alla sidor av mig. Jag behöver inte nödvändigtvis vara med någon, jag kan vara där helt ensam, men att det blir liksom allting bara rör sig runt omkring och det blir någon slags så här, jag är aspeppad på det. Det känns som att jag kommer att bara kunna så här showcasea allt jag tycker om och bara kunna maxa på liksom. Det känns asfett.